Are you ready to rumble? Hej allesammans, hoppas ni mår jättebra. Det är vi. Idag sitter jag här med Josefin. Oj. Och vi ska köra, istället för fuck, marry, kill, den vanliga versionen, så kör vi marry, unsubscribe, kyssa. Och vi kör med massa youtubers då. Och vi kör väl igång på direkten. Ja, här har vi skålen med alla kända personer. Pojken drömmer. Kela. Och Kissy. Jag hade avprenumererat på Kissy, gift mig med Kela och kysst pojken drömmer. Okej, okay, jag hade unsubscribed på pojken drömmer. För att jag följer inte honom. Gift mig med Kissy för att hon är väldigt rik. Och kysst Kela för att hon är väldigt... flawless. Fin. Klara Henry, Sasha och Daniel Norberg. Det är nog unsubscribat på Sasha. Gift mig med Klara Henry och kysst Daniel Norberg för han ser väldigt bra ut. Jag hade nog faktiskt unsubscribat på Klara Henry för hon är som William Spets, alltså hon gör inte videos ofta. William Spets gör absolut inga videos, men ja. Alltså hon syns överallt ändå, så man behöver inte ta del av henne på, vad heter det, YouTube så mycket. Sen hade jag nog gift mig med Daniel och kysst Sasha. Sasha! Hampus Hedström. Kero. Kejo. Kero. Två chips och en cola. Oj. Där fick man jättemånga roliga ändå. Ja. Men nu tänker jag lite så här igen. Kejo. Väldigt stor. Och hon gör inte heller så mycket YouTube-videos längre. Det gör hon faktiskt inte. Så jag har nog avprenumererat på Kejo. Jag hade nog gift mig med... Det blir lite nästan... Hur gamla är de? Pedofili. Hampus Hedström är ju lika gamla som oss, tror jag. Ja, men. Jo, men han tog studenten i somras. Gjorde han väl? Ja, då är han inte sexa. Nej, jag kör så. Jag gifte mig med Hampus och kysser... två chips och en cola. Jag ska faktiskt vara lite tråkig och göra samma sak. Bea. Beas liv. Ja, just det. Beas liv heter jag. Oklart. Axel Palm. Och sista. I just want to be cool. Och jag älskar dem. Jag har nog unsubscribat på Beas liv. Bea sliva. Och kysst oklart och gift mig med I just want to be cool. Ja. Alltså, tänk att leva tillsammans med dem. Det var roligt. Vilken humor man får varje dag. Ja. Alltså jag hade nog gjort antingen samma sak. Eller tvärtom. Eller jag hade faktiskt tyvärr avprenumererat på Beas liv. Men jag vet inte hur jag hade gjort det. Ja, nej, men jag hade nog kysst Johan. I just want to be cool och gift med Axel Palm. Han verkar vara en skön kille. Lucky Doris. Raka tygarna. Jocke boy. Jag trodde först var anti, men jag tänker på hon har så kort namn. Alltså det jag kollar minst på är egentligen Raka tygarna. Men jag tycker om det de gör. Jag hade nog avprenumererat på Lucky Doris. Gift med Raka tygarna. Nej, men det låter ju väldigt dumt. Ja, jag hade kysst Jockeborg tydligen. Ja. Ja, det blir bra. Förlåt, Jonna. Jag hade unsubscribat på Jockeborg. Och gift mig med Lucky Doris och kysst Rackartygarna. Simon Lusetti. Sara Songbird. Och Felicia Bergström. Nej, alltså det är min kyl eller fri som låter ifall ni hörde. Jag hörde väldigt väl. Ja. Okej. Okay. Jag hade unsubscribat på Sara Songbird, gift mig med Felicia Bergström och kysst Simon Lusetti. Okay. Tänker du om Felicia? Ja, alltså, vilket jag ska också dra det. Fast jag, alltså nu kommer samma visa som jag lade tre gånger. Jag hade avprenumererat på Simon för han är redan så pass stor. Och så hade jag gift mig med Felicia. Och kysst Sara. Bente. Anty. Mr. Sibbe.
Nej, men Miss Lisabelle. Jag hade avprenumererat på lilla Lisa förlåt. Gift mig med... Jag hade gift mig med Bente och kysst Antti. Jag hade unsubscribat på Bente. Gift mig med Miss Lisabelle och kysst Antti. Vilmas Beauty, Cammy och Therese Lindgren! Ja! Jag hade unsubscribat Cammy. Kanske. Och... gift mig med Therese och kysst Vilma. Mm. Och jag hade gjort så att jag gifte mig med Therese. Unsubscribe på Vilma och kysst Cammy. Tova Helgesson. Arga skånska män. Eller arga skånska man. Manfred. Manfred. Manfred Erlandsson. Ja! Alltså helt ärligt så kollar jag typ inte på Arga skånska män. Men jag kollar när de gör videos utöver där de spelar. För deras spelvideos är jag inte så jätteintresserad av. Så jag hade nog avprenumererat på dem. Och så hade jag gift mig med Tova. Vi kommer ha lika stökigt rum båda två. Så det kommer bli en hel svinstia. Och så hade jag väl kysst Manfred. Jag hade önskat på Tova Helgson. Mm. Gift mig med Manfred och kysst. Nej, jag är skånska man. Så, det var allt. Hoppas ni gillar videon. I så fall tryck tummen upp. Och glöm inte att kika in på Josefins kanal. Där vi spela in en video eller någonting. Nej, men förmodligen så finns det någon video där ni kan kolla på. Så jag länkar den i beskrivningen så tycker jag att ni ska gå in och kika på den. Ha det bästa allihopa! Hejdå! Är det din sån där... Din... Nej, jag så. Jag gjorde jag så. Ja, ja. Men... Akta dig.